Blås det, Stefan! Ja, den där tyckte jag var roligt flyg, men... Stefan fick ta över om jag skulle ge mig på något där. Det skulle jag aldrig ha gjort. Du flyger bättre än Hanke! Du är hel! Saito 56 också, det är sant. Ja, Akkor som har haft också mycket, men jag tror det är något skit. Ja, vad ska han landa nu? Jag vill fan inte se hur det blåser där uppe. Man kommer ner på skogen. Man kommer inte landa efter det.